42. Grafen visar hur Emilys lön i kronor ökar till följd av tiden X som hon arbetar, som ni ser där. Hur många timmar ska Emily arbeta för att få 1000? Så för att få 1000, där är det. Hon behöver arbeta 12,5 timmar. Därför är det 10 och sen 15 är det nästa. Så det måste vara 12,5 emellan. B. Hur mycket får hon för 10 timmars arbete? Hon får 800. 800 kronor. C. Hur mycket tjänar hon per timme? Så har vi. Vi kan använda 800 som vi har använt redan. Kronor i 10 timmar. Så har vi 80 kronor per timme. Så 80 kronor per timme. Det låter för mycket där ute. Hoppas att ni blir inte störda. Dino då. Skriv en formel till sambandet. Så har vi i lika med. Den som vi fick per timme. Då har vi 80 kronor per timme.